Nej, nu gjorde jag fel. Så ska det vara. Är du lasttäckad och klar? Ja, det ser det ut som. Jag själv ska... Ja, det är ju bra om du kommer med ju. Ja. Kan ju vara bra att ha med dig också. Hej förresten till kanalen. Tjena. God middag. Ja, god middag eller ja. Vad det nu är. Ja, hej säger vi. Ja, Ja. det. Kul att ni har hittat hit. Vi står just nu vid Ursands camping där vi har legat i natt. Ja. Och vill man se mer om det så är det bara att gå tillbaks i filmlistan och så ser ni detta. Vi har varit här och funderat och planerat lite grann på en framtida husbilsträff. Så kan man säga, va? Så kan man absolut säga. Vi får se. Det är inget som är klart. Inget är spikat och klart än. Men vi har pratat lite och så skulle de titta på lite möjligheter och vad det kunde eventuellt. Detta ligger ju norr om Vänersborg, va? Ja, det heter det. Ja, som sagt. Nej, det är inget spikat. Däremot så save the date som det heter 14 maj, va? Det är en torsdag till söndag. Ja, det är ju Kristi flygare, va? Kristi himmelfärds 2026. Ja, 14 till 17. Så save the date. Då ska vi ha en husbilsträff i alla fall. Ja, så plats vet vi inte då. Nej, men det hänger man på kanalen här och tittar, och framförallt måste man ju då prenumerera så att man får en liten heads-up, en sån här bling, nu kommer det ut en ny film. Då får man reda på det. Och i annat fall så är det risk att man försvinner i bruset bland alla filmer som produceras på YouTube. Ja. Så att, och det kostar ingenting att prenumerera. Helt gratis. Ja, det Så är är det. bra. Och helt valfritt att titta också. Ja, det är också. Men vad händer i den här filmen, Lena? Vad ska vi göra? Nu skulle vi neråt, eller neråt, det är väl åt. Ja, det blir neråt. Ja, söderut i alla fall. Söderut. Ja. Vi pratade om Trollhättan, va? Lite Trollhättan hade varit trevligt. Har aldrig varit där faktiskt, så det ska bli spännande att åka dit. Ja. Och sen så drar vi oss lite... Ännu söderut och sover i natt någon längre söderut. Ja, vi får se vad det är vi pratar om. Alltså vi har bara slängt oss ut Ja. I husbilen utan att ha någonting planerat överhuvudtaget. Så vi bara slängt oss in i bilen, packat den fullt och sen har vi bara åkt. Och nu har vi åkt några dagar. Ja. Så har ni följt med i våra filmer så har ni sett var vi har landat för någonstans. Men under tiden som ni tittar på en vignett så ska Lena googla på vad nästa plats att stanna vid och titta på och göra är. Ja. Så nu har vi lämnat Ursand, ja. Ursand. Ja. Jag tyckte det låter så konstigt det namnet. Jag vet inte, det kanske inte uttalas så egentligen, det vet jag inte. Nej, vet inte jag heller. Men du har hittat någonting nu som vi ska åka till. Du får nästan berätta för mig också, för jag förstod inte riktigt. Nej, det vet knappt jag heller. Jag får inte säga så när jag håller på med annat. Nej. Men vi skulle till Trollhättan, sa vi, va? Ja, det ligger ju söder om. Ja. Och sen var det där finns ju ett fall, alltså vattenfall. Alltså, men där är ju en, vad heter det, när man har byggt upp så att man släpper på vattnet. Ja. Och förut så gjorde man det ganska ofta, vad jag förstår. Släppte på vattnet så. Men nu så gör man det bara vid, heter något så här fallets dag, liksom att man hade ett jippo och då öppnar man bara luckorna vid det tillfället liksom. Jaha. Ja. Det var, vad jag förstod var det utifrån att det faktiskt tar väldigt mycket energi, alltså så man ska inte, det kostar rätt mycket pengar. Att öppna den? Ja, på något sätt blev det. Ja. Jag kan inte riktigt, nu har jag ju min, vad vi ska köra. GPSen igång. Ja. Är det ju. Men hur långt är det dit ungefär ifrån Ursand? Det ska vara 9 kilometer. Kvar eller? Ja, kvar. Jaha, men vad tog den? 20 minuter knappt att köra ifrån Ursand? Ja. Det är det. Men ligger man på vägarna? Nu ska vi vinka, Lena.
Yes, så ska vi Vink, göra det vink. också. Hej, hej. Ja, jag vinkades tillbaka. Ja. Trevligt. Man får vinka på husbilarna. Får man det? Nej, man ska göra det. Jaha. Jag försöker göra det så ofta jag kan. Jag skäms lite grann att jag har missat några gånger också. Ja. Här kommer rondellen som du ska ta första avfarten. Mm. Båberg heter detta. Båberg. Båberg, Ja. ja. Nu är vi alltså i Trollhättan. Ja. Stämmer det? Ja, det ska det vara. Så det är Trollhättans Vi ska egentligen kyrka gå på andra tydligen. sidan tror jag. Ja, till råga på allt det också. Kommer det en bil där. Mm. Så går vi över på andra sidan gör vi. Ja, vi kan vara duktiga sen. Så. Men vi får skylla från att vi är från landet. Just det. I Karlskrona landet. Nej, men inte vet jag. Vi säger det. Ja, okej då. Herregud. Vi säger att vi är från landet. Men så här ser det helt enkelt ut. Om det nu är på rätt ställe. Men det är det hit GPSen har tagit oss i alla fall. Ja. Titta vilken fin kyrka som är där borta då. Ja. Den var fin. Mycket tinnar och torn. Och mycket vatten. Ja. Men det plaskar lite här tycker jag. Ja, vi får väl se. Slussar där säger 2 kilometer uppåt där. Finns en hel del att titta på här tror jag. Det här är något sånt där, vad heter det, kraftverk eller något sånt där. Jag tror inte det är här Där inne. står slussar. Titta där på skylten. Ja, jag ser det. Ja. Titta här. Wow, shit, pommes frites. Ja. Ja, lite blask är det nog ändå med Ja. vatten. Och vilket liv det för. Ja, det är Vi kan gå över flera. på den sidan. Det är flera olika ju. Alltså, och det är, jag vet att jag är ganska säker på att när jag var liten, vi var här med husvagnen. Och att vi har varit och sett när de då öppnade när de öppnade allt liksom så bara hur det forsade. Ja. Vi går neråt och tittar. Ja. Där låter det som det är någonting där med. Det är plaskar lite på alla ställen tycker jag. Ja. Det verkar som att det är flera, om jag fattar det rätt, så är det flera slussar och flera fall Ja, och det är det. alltihopa. Detta är ett utav dem i alla fall. Ja. Det är Göta älv. Ja. Plats 10. Ja. Finns många sådana här Och verkar där som. finns ju också, om du ser Vänersborg, 11, 12, men där är ju... Den här går ända ut i Göteborg då ju. ja. Vi ser vad vi hittar mer här för något. Oj jösses, jag trillar ner. Jag vet inte. Där kan man också parkera husbil. Ja, Vilken utsikt det var här. då måste vi se vad... Skulle vara intressant. Är det... Kolla här Lena. Ja. Ja. Schysst fall. Vad har du kommit på nu? Ja, men Trollhättefallen. Ja, Fallen, då är du mer än ett. det är flera. Ja. Titta här. Det här läste jag någonting om att här har kungligheter skrivit sina autografer. Ja. Känner du igen någon autograf? Ja, kanske det. Inte din? Nej, min är inte här och jag är å andra sidan inte kunglig heller. Nej. Men kronprinsessan ska ha skrivit sin autograf. Där står det Silvia, om det är samma, det vet jag inte. Ja. Ja, det är det ju säkert. Kan det nog vara va? Ja, för det var 1980 någonting står det. Ja. Ja. Hittar du några fler som du känner igen?
Där står det Victoria. Det är nog kronprinsessan, va? Ja, det är det säkert. Vilket häftigt ljud det var här inne när man stod nära. Ja, det var fräckt. Och du googlar och googlar och googlar, Lena. På grund av ansträngda energi- och säkerhetsläge så har Vattenfall beslutat att inte arrangera planerade fallpåsläpp. Nej. Förutom under fallens dagar i sommar. Okej. Men om du tittar här så är det de här... Det fanns många. Ja, det finns flera, men här är ju ett Detta av är dem. ett av dem, ja. Så har man en... Man kan gå och åka på flera ställen tror jag för att se olika. Det betyder att har man ett intresse av att se olika vattenfall så är det ett bra ställe att åka till för att se många på ett och samma ställe. Ja, det är det. Vad kul vi fick se den, för den läste vi ju bara om. Ja. Den med autograferna där. Ja, visst. Ska vi gå ner mer eller ska vi gå? Ja, jag tänkte vi utnyttja eller dagsljuset. Ja. Det är hopplöst. Nu börjar det blåsa lite grann. Det är hopplöst när man är på hösten och turistar att dagsljuset försvinner så pass tidigt. Som gör att man får komprimera sitt schema ganska hårt för att inte uppleva saker i mörker. Är du redo? Yes. Har du hittat rätt? Nej, men du. Jag körde ju bara på din begäran. Vi ställer oss lite på tvären här. Det var mycket plats så att vi kan säkert stå här. Ja, vi kände att risken är att rumpan går utanför. Ja, men nu är vi inte i vägen någonstans. Nej, nu är vi inte. Vad är det vi ska nu för någonstans? För nu har vi googlat upp någonting som jag tycker är jätteintressant. Det är något med bilar tror jag. Vad trevligt. Jaha. Här i Trollhättan finns det ett... vad heter det? Ja, jag kommer inte ihåg exakt vad det hette. Vi kommer fram vid skylten här va? Ja, Något museum. med Saab var det i alla fall. Ja. Tror jag det var. Och det är lite spännande att titta på. Ett museum. Alltså jag gillar de här svenska museerna som finns av alla olika sorter och modeller. Så att, under vår resa här så har vi varit och tittat på både brons- och medeltidsmuseer och kyrkor och allting. Ja. Det finns andra filmer på det. Om man är intresserad av att se vad vi pysslar med. Men min spontana reaktion så här för Trollhättan, vilken häftig stad det är. Ja. Med mycket vatten och åar och många kringelikrokar. Ja, Här har vi något som heter Saab Car Museum. så hette det. Jajamän. Och dit ska vi gå in och titta tänker vi. Om det är öppet och det ska det vara enligt Google. Ja, om man nu kan lita på det. Det kan man inte alltid. Nej, det har vi nog fasen upptäckt. Ska vi gå där så går vi upp så? Nej, vi kan gå här. Ja, okej då. Det här är du jätteintresserad av bilar ju. Inte alls, nej. Men vad gör man för konsten? Såg du inte att det såg naturligt ut eller? Jo, verkligen. Märkte det. Ja, du märkte det också. Ja. Ja, vi tar oss in så får vi se var vi landar. Ja, det var rätt snyggt. Ja, du är ingen bilfirma så du ska inte köpa några bilar här inne. okej. Va? Men det var snyggt. Ja, jag vet det. Ja. Vet du det att innan vi träffades så hade jag en Saab V4 i tonåren. Jaha. Finns säkert en sån här. Ja. Påminner väldigt mycket om den där borta. Och sen så hade jag en Saab 900. Ja. Den här var lite cool. Jaha, så var det. Men jag såg den så tänkte jag den kan man inte gå förbi. Den var riktigt läcker. Men är det solceller på taket? Ja. Har de litiumbatteri i denna då? Ja. Det här är en Saab EV1 från 1985. Ja, jag tror Fyrsitsig prototyp. Sportkupé. Ja. Med solceller på taket som sagt var coolt. Alltså det är ju alltid kul med gamla bilar, Lena. 57. Saab 93 från 1957. Ja. Färgen var ju sådär. Och vet du vad det här kallas för? Det här vågar man kanske inte säga på tv. Detta. Det är ju det man blinkade med. Ja. Flög den upp där vi. Kallades då för änglapickar. Ja. Säkert. Ja. Den var fin. Ja, den var riktigt snygg.
det var den. Vilket skick den är i också. Oj, oj, oj. Gud vad fina de här var. Saab Sport. Den är lite större. Ja, det är en Saab 95 från 1961. Kombimodell. Ja, jag har aldrig tänkt att de har på det sättet. Och den fanns faktiskt så, ja. Ja. Och de hade de roliga fälgarna som du ser där bak. Där ligger ju däck här bak. Ja. Och som hade 3 stycken piggar på fälgen. Ja. Och de piggarna hade en uppgift, vet du vad det var? Ja. Det är att hålla fast de här navkapslarna som du ser här vid. Jaha, så att det ser snyggt ut så. Man tryckte dit dem där, ja. Saab 96 från 1963. Den du. Monte Carlo-rallyt. Ja. Ja, vad riktigt. Den var ju fräsig den här ju. Den här kan jag säga, nu ska vi titta på detta. Den Saab 99 EMS rally, en sån här har jag haft, Lena. Ja. Precis som sån här, en EMS. Så den är faktiskt inte långt ifrån den jag hade i utseende. Nej, men kanske Min var ju en annan färg i och för sig ju. Ja. Så en sån här har jag haft. Och nu vet du hur gammal jag är. Jaha. Det har jag vetat innan också. Ja. Det är också Stig en Saab 99. Blomqvist. Stig Blomqvist, ja, han körde en sån, ja. Saab 99 Turbo. Rally från 1979. Ja. Sådana här motorer har man slitit ut och i många gånger. Lite skillnad på denna. Ja, men det här är nog banracing skulle jag gissa. Ja. Men lite nyare. Oskar Jakobsson. Ja. Är det de som har kört den? Saab 900. Anders Nordstedt. Ja. En 900 har jag haft, men jag hade en kombikupé. Det finns säkert också här uppe någonstans skulle jag gissa. Så jag har ägt några Saab under mina dagar. Men den hade jag inte som rallybil. Nej. Det här, Lena, det här är en Saab 9000. Det här var min önskebil när jag skulle ta mitt körkort. Att jag skulle köpa mig en Saab 9000. För de är jäkligt goda att köra de här. Kommer du in lite i framtiden på Saab ju. Saab Aero X från 2006. En sån här har jag aldrig sett. Den var ju fräck. Den var ju riktigt fräck den här bilen. Sån hade jag kunnat tänka mig att ha haft själv. Den var som en pil var han. Lite långt ifrån bilar, men det är faktiskt, det här är ju en båt, det ser ju vem som helst. Men den heter Saab Salina från 1947. Så de har tillverkat båtar också, Saab. Tydligen. Ja, de tillhör ju alla flygplan och allt möjligt också i och för sig. Saab Sonett. Ände. Monstret från 1959. Motorn sitter ihop med vinkelväxel som leder kraften in till växellådan. Ja, dubbla 6-cylindrig. Saab 99 kombikupé. Klassisk. Ja. Den är helt ful. Vad sa du? Färgen var väl inte så rolig kanske. Nej, inte klädsel. Alltså ingenting. Ingenting var. Saab 98 1974. Jag har nog aldrig sett det. Nej. Känns som att det här är en mellanting mellan Saab 99 och en V4. Den kändes ju inte sådär. Ja, men det var något mellanting var det. Ja. Däremot den som står bredvid, vilken är detta, Lena?
Saab 900 Turbo 1980. Men 900 hade jag, ja. Men jag hade ingen turbo. Ja då. Vad är det här för något? Electric van, Saab 99 Electric van. Ja, 1976. Ja, den såg ju speciell ut. Ser ut som en slags postbil ungefär. Ja, visst. Och en Saab Safari. Alltså det är bilar som jag aldrig har sett någonsin. Det där ser ju inte Saab ut som 900 en Saab. Safari. Det ser ju inte ut som en Nej. Saab. Och bilen som står bredvid, det är den man aldrig ville möta. Men Saab 900 T16 polisbil. Ja, det är den man inte vill se ju. På gatan. och en cab. Gud, Prototyp. denna var snygg. En Saab 900 prototyp turbo. Oj. Så snyggt det här var. Okej, du läste lite grann här nu om själva Saabs historia. Ja, eller det var ju slutet igen. Tillverkningen av Saab personbilar upphörde definitivt när Saab automobil försattes i konkurs i december 2011. Så efter 2011 så tillverkar man Saab längre? Nej. Men vad jag har fattat det som finns det ju fortfarande reservdelar, fast de kan ju vara knepigare att få tag i. Ja. Så att, men det tillverkas inga fler Saab, så det här är ju ett stycke bilhistoria skulle man kunna säga. Ja, det är det. Ja. Och de försökte väl sälja Saab, men det gick inte. Så till sist blev det att man satte dem i konkurs. Ja. Men då hade de försökt några år att sälja det till andra. Men Saab har gjort många innovativa lösningar när det gäller både trafiksäkerhet och utveckling av motorer och allt möjligt. Så att det är fräckt att titta på. Ja. Även om man inte är bilintresserad som jag så är det av intresse, Lena. Ja, lite grann. Ja. Själv hade jag inte gått in här. Nej. Men vad gör man inte för kärleken? Ja, är det du tycker så? Ja, så tänker jag. Ja, vi går vidare. Då har vi lämnat Saab-museet nu, Lena. Det har vi. Ja. Blir vi något klokare? Ja, lite grann. Jag hade ju liksom inte läst om det så som du har kunskap om. Nej, är man lite bilintresserad så är det klart att då har man ju ett lite större intresse och kanske lära sig mer. Ja. Det är det. Du är ju intresserad av att starta med vrida om nyckeln och köra. Ja. Och möjligtvis på sån höjd tanka ibland. Ja, men jag är intresserad bara för att du ska. Jag vill ju inte tanka, men bara för att man måste. Ja. Ta det från punkt A till punkt B. Ja. Det är Nemo och jag som är bilintresserade. Ja. Det är vi som håller den flaggan högt hemma. Ja, så är det. Men du har andra intresse. Ja. Du, vad tänker du nu? För nu har vi varit här, det börjar bli lite eftermiddag. Jaha. Och vi ska lite vidare, va? Ja. Ja, pratar vi om. Jag har ju konstaterat att det finns ju mycket att titta på i Trollhättan och man kan ju inte beta av allting på några få timmar där det är dagsljus. Nej. Så att vi har ju bara tagit några axplock ifrån vad vi tyckte var spännande. Ja,
är det. Ja. Nej, och nu ska vi en lite längre bort på, om man säger, mot ostkusten. Men inte ut till kusten. Nähä. Men mer in i... Vad tänker du? Vilken stad tänker du? Ja, vilken tror du? Du har ju bestämt så att det... Det är en hemlighet. Ja, Ja, du kan ju inte bara säga så. Det är ja, hemligt. det är hemligt, ja. Ja. Det betyder att ni som tittar vet lika lite om nästkommande resmål som jag. Nej. Du har nycklarna till husbilen. De har inte jag. Okej då. Så det är in i husbilen och sen så gå på Lenas GPS. Du får väl låsa upp. Ja, jag gör Så. det. Så sitt kvar så ser ni var vi hamnar. För det här är jag lika nyfiken på som ni där hemma. Jag bestämmer. Som alltid. Ja. Nej. Som alltid. Så, nu börjar vi närma oss. Ja, frågan är vad. Jag har suttit och gissat här nu en timme och du har inte sagt någonting. Vad har jag inte sagt? Vad vi ska. Du har bara sagt att jag ska köra höger, vänster, Ja, höger, men vänster. du vet vad vi skulle. Nej, jag är inte säker. För du har ju hållit det lite hemligt. Nej, det har jag inte. Nu bara hittar du Men på. nu får du berätta vad vi ska. Nej, det är ju inte roligt. Nej, just det. Jag har inte hållit det hemligt. Nej. Jo. Vi ska till en ställplats. Ja, jo, så långt I har jag den här fattat. modellen ska du ta andra avfarten rakt igenom. Men för det är många ortsnamn som figurerar här och jag har gissat på många och du har inte sagt någonting. Ja, men vi pratade om det igår ju. Ja, men då var det inte klart. Rakt fram sa du? Ja, rakt fram sa jag. Rakt igenom. Ja, rakt igenom vet jag inte. Du ska Ja, jag kanske får följa svänga lite vägen. grann. Ja. Ja, vad ska jag nu för någonstans? Eller vad ska vi? Var ska vi parkera husbilen för någonstans? Ja, jag har tänkt Ulricehamn. Jag har aldrig varit där. Nej. Har du? Nej, det tror jag inte. Vet inte. Men inte Möjligtvis så. när du var liten och Ja, åkte så. husvagn. Du ska rakt igenom här också. Ja. Men du har hittat en ställplats där vid. Ja, En gratis sådan dessutom. till råga på allt det också. Ja det. Gratis är gott. Ja, Rakt igenom sa du ja. ja, så jag. Och sen så... så den ska vara toalett och där man ska kunna ta... Jag tror att man kunde fylla på vatten. Och man skulle kunna ta... Här ska du också rakt igenom. Ja. Både... ja, och även tömma vatten. Och Okej. ja, Grå och svart vatten. ja, både grå och svart. Och stod det. toa. Ja men det låter ju bra Ja. gratis. Det låter Ja. ju fantastiskt bra. Då är elen är det inte, men det klarar vi oss utan. Ja. Ja. Rakt Står det igenom Ulricehamn och nu ska jag... Rakt igenom igen. igenom igen, säger den. Ja. Vad har du tänkt då för kvällen? För du har fått lite uppdrag av mig att snoka rätt på vad vi ska göra. Ja, men jag tänkte att det ska inte vara jättelångt att gå in till centrum eller vad man ska säga. Ja. Och där ska finnas lite olika så här restauranger, sportsbar eller så. Så jag tänker att vi försöker hitta något ställe att äta på och ha det trevligt. Trevligt. Ja, det är min tanke. Vinkar jag till en husbil som körde den. Ja, ja, så det. Vad duktig du är. Ja. Nästa rondell Ja. om 800 meter Ja. så ska du ta första avfarten och lite snett så där upp till höger. Gud vad det var tydligt. Ja, Första avfarten lite snett till höger. ja, men det är så den är på bilden. Ja. Ja, Jag tror dig. känns inte som du gör det. Jo, jag tror dig. Parkerade. Yes, Ja. nu ska vi göra kvällen. Jaha, det låter som du ska ut och röja. Nej, jag bara skämtar. Jag vill ha mat. Ja, men jag är lite hungrig jag med faktiskt. Jag ska släcka ner lite grann här. Och sen kan det väl vara gott att ha något gott i glaset till maten. Det är trevligt. Ja. Du kan låsa. Ah. Här finns 6 stycken husbilsplatser, reserverade husbilsplatser. Men jag tittade på kartan. Jag ser ju inte vad jag gör nu. Ja, du ser inte vad du gör. Så, känn. Lås. Jag tittade på skyltarna. Ja.
Och det står ju att det är parkering för personbilsklass 2. Och lite längre ner här vid så är det parkering för motorcyklar och handikapplatser. Ja. Så ja, vi står här. Ja. Nej, sen visst. Där blir ju, De är ju reserverade till husbilar. Men vi är innanför linjerna. Ja. Backat upp. Och det står faktiskt ingenting om att vi inte får stå här. Nej. Det är 24 timmars fri parkering. Och ett par minuter ifrån centrum här. Ska vi se vad det står? Ja. Parkering, personbil, Ja. klass 2. Ja. Ja. Nej, då så. Då. Och så man inte står utanför markerade området. Nej, men det gör vi inte. Nej, det står. Men i nästa fall så är det någon som kommer och knackar på och säger det här får ni inte stå. Jaha. Och vad tycker du vi ska göra åt det? Ja. Säger vi då. Ja. Har du navigeringen nu? Ja, du satte ju igång den. Nej, jag petar inte på din telefon. Ja, men vi ska hitta någonstans och ta något gott i glaset och käka lite. Ja, det behöver vi. Det är Prio prio 1. 1 just nu. Har en kompis till dig heller? Ja, han kan man nog få lite kaka kanske, lite att dricka. Men han säljer ju verktyg ser det ut som. Är det verktyg du har? Ja, men ja, det är olja. Oljor. Men du, vi skulle äta, Lena. Ja, det är ju därför jag trodde jag ville... Tror du det här var någon shoppingrunda? Jag vill ha mat. Ja, och så står du och babblar med honom och skulle köpa verktyg till köket. Ja. Nej, nu ska vi ha mat. Okej då. Hittar du något ställe då? Nej, Nej. Kondis har jag hittat, Ja, men det det var stängt. står öppet men det är stängt. Ja, det är väldigt mycket stängt. Ja. Men jag tror att det är... Det är ändå lördag. Ja, men jag tror att det är en... En gata till. Ja, upp. Okej. är Det känns som att du har varit här förut. Nej, men vi såg ju någonting när vi gick. Ja. Eller du såg inte det? Här har vi något som heter... Någon bistro. Ja. Ett hak också. Så kanske inte det som är... Men det är väl lite grann så när man kommer till ett nytt ställe. När man kommer till en ny stad så kan man aldrig bestämma sig vad det är man vill äta. Sushi där. Sushi har vi där, ja. Nagel... Nej, kan vi inte inte det kan vi inte äta. Nej. Nej. Det blir inte så aptitligt. Här har de kvastparkering, Lena. Ja. Ställa kvasten där. Ja. Växlarna måste vi också få parkera. Absolut. Ja. Här. Vi tar och kämpar vidare med mat. Systembolaget hittar jag. De har stängt. Efter att ha irrat runt en stund här vi med Google Maps. Jag fattar inte. Varför använder jag Google Maps? Jo, för jag var tvingad i appen för att hitta till den här sportbaren som jag var lite nyfikna på. Det verkar vara rätt mycket folk. Ja. Hoppas att bara kolla på hockey. Ja, det var hockeymatch igång. Det var trevligt. Ja, men vi chillar in här. Här. Tullens restaurang landar vi just nu på. Ja, hopp in. Nu är det kväll. Ja, och lite mat i magen. Ja, det var gott. Ja, och lite hockey var det också. Ja. Nu är vi på väg tillbaka till husbilen för att vi ska nog ha filmkväll tror jag. Ja, eller så somnar jag. Du Filmkväll. Ja. Jag tittar på film och du sover. Ja. Vilken bra fördelning. Ja. Ja. Ja, jag gillar den. Ja. Men De som känner mig känner igen mig, det är det. ja, precis. Jag är imponerad. Klockan är ju inte riktigt 8 och du är fortfarande vaken. Ja, Ja. det var ju Är det över först här, vi eller? var utomhus. Ja. Inte utomhus, men vi var ute och åt och då kan man ju inte sitta och sova. Nej, det blir lite ofint. Ja. Ja. Vi är på väg tillbaka till husbilen och tar lite film som sagt var. Tar lite mer gott i glaset. Så får vi se. Ja. Är det denna vägen eller? Eller ska vi gå ner här eller? Vi går väl över här va? Vi går över här. Jag tror att det skulle vara för Ja. Sen så, jag tänker vi stänger väl denna lilla filmen idag. Ja, det gör Så får vi se vad som händer imorgon. Absolut. Man vet ju aldrig. Alla minst vi. Ja. Vi borde ju veta vad vi ska göra men det vet vi inte. Ja, någon gång imorgon ska vi avsluta. Rulla komma hem. hemåt också. Ja. Barnen undrar när vi kommer hem. Ja, och vi sa någon gång imorgon. Ja, men vi har inte sagt när. Nej. Nej. Ja. Men det blir en dag imorgon också.
Så vi fortsätter på en ny film då helt enkelt. Yes. Men vi tar väl och stänger denna filmen och säger som vi brukar. Kör försiktigt, ha det bäst och ta hand om varandra. Hej då! Hittar vi husbilen då? Ja, frågan är om det är vi som står där nu. Ja, det är det nog. Ja, vi står där, ja. För där är det, ja. Ja, tror det. Eller? Ja, det är inte vår husbil någon av dem. Vi måste vara den som står där. Vi måste vara den som står. Men där ser du inte att det står husbilar där? Ja, men jag ser att det står med. När det är vår husbil då? Ja, jag vet.